Hej och välkommen till del 2 av min genomgång av partierna i riksdagen och vänster-högerskalan och lite annat övrigt. Ja, nu har vi kommit till ungefär mitten av presentationen och som ni ser här är vi på bild nummer 6. Så fortsätter vi genom alla 8 partier, tittar på den mystiska Galtanskalan, lite om samarbete i riksdagen och något annat och lite till slut lite filmer om demokrati och så kan man göra lite sådär självtester. Vilket parti tycker som du ger lite tips om? Tillbaka till första bilden. Jag märkte att jag sluddrade lite. Här i riksdagen sitter man alltså i landskapsordning. Jag hårdklippte där så det försvann lite. Och med det menar jag egentligen valkretsordning. Men det motsvarar ungefär landskapen som Östergötland och Gotland. Och jag kommer berätta mycket mer om det i nästa presentation. Om hur politiken fungerar. Men nu tittar vi lite på hur partierna ser ut. Och det här blir läxa. Så ni ska kunna allt det här till ett framtida tillfälle. Och förstås till provet då. Så allt det här måste sitta. Är jag rädd. Och jag brukar fråga då vad Vänsterpartiet för symbol eller vad det här partiet som vi går igenom, vilken symbol har det? Och ni ser, det råkade dyka upp här, det var en blomma. Faktiskt en röd nejlika är det, föreställa med ett V i. Men vad heter partiledaren? Ja, ni kanske uppmärksammat att hon heter Nooshi Dadgostar. Det ska ni kunna utan till. Klasslös samhälle. Och nu går jag igenom några saker som de står för. Så klasslöst samhälle är en sån sak, ett sånt uttryck som de gärna använder. Och det betyder att man ska inte bocka och buga för somliga som har högre status och att man ska inte skikta människor i, som det var förr i Sverige, adel, präster, borgare, bönder då, alltså att man har olika status. Det var till och med klädkoder och regler förr. Var man högre ståndsperson fick man klä sig fancy och fint. Var man inte det så fanns det klädkoden så att man måste hålla sig till tråkigare kläder då. För var man tvungen att hälsa bocka buga då. Efter vissa sociala regler. Men vi har ju inte det längre. Vi säger ju inte ens ni till personer okända. Som man gör i Frankrike och Tyskland. Då använder man ju också fortfarande den här ni-formen. Vill ni ha ett stycke ost kan man ju, som om man jobbar i en ostaffär, säga kanske. Istället för att säga du, vill du ha ett stycke ost? Du-reformen genomfördes i mitten på 1900-talet och då försvann ni-formen i svenskan. Klasslöst samhälle. Grunden till ett klassamhälle är ju ekonomi. Där vill man också jämna ut så att det ska inte finnas superrika och superfattiga utan med hjälp av olika samhällsingrepp, till exempel skatt eller samhällstjänster som bidrag och gratis välfärdstjänster som skola och skolmat och vård, så betyder det inte så mycket hur rik man är utan alla får del av samhällets välfärd. Det betyder lite skatt och särskilt vill man beskatta de rika för de har ju redan så mycket, de har redan så bra, låt oss alla dela på detta. Stor offentlig sektor, många som jobbar i stat och kommun, mindre privatisering, alltså mer offentligt, mer gemensamt ägt så det blir effektivare och tillgången ökar för vanligt folk. Och om jag har tittat lite inför valet och då menar jag inför EU-valet, vad som har legat högt på agendan och då har man pratat om klimat och lägre el- och matpriser. Vill du gå med i ett ungdomsförbund så är Ungvänster möjligen din grej och partiet ligger till vänster och tillhör GAL, grön alternativ, liberal eller libertär. Ideologin är socialism och feminism och som ni ser här då så ska ni kunna partisymbol, partinamn, partiledare. Vi behöver kanske inte kunna politik i fokus. Inte heller ungdomsförbund, men det är kul att veta.
ni ska ju förstå det här skalan, vänster-högerskalan, så därför behöver ni kunna partierna från vänster till höger i en viss ordning. Ideologi lägger jag inte så stor tyngd vid, men det ingår att kunna de olika, några olika ideologier. Och när det gäller partiledaren är det både ansikte och namn och förstås, förnamn och efternamn. Vi går vidare. Socialdemokraterna, vilken symbol har de? En röd ros. Och vad heter partiledaren? Ja, hon heter Magdalena Andersson. Vad vill de? Sjukvård, skola och äldreomsorg ska drivas av kommun eller region. Och det ska vara tillgängligt för alla. Man vill ha ganska hög skatt, inte jättehög skatt, men ganska hög skatt för alla för att jämna ut inkomstskillnader mellan rika och fattiga. Lite Robin Hood där. Men Robin Hood var ju ännu starkare kan man säga då, på vänstersidan, på Vänsterpartiet. Stor offentlig sektor, många statliga kommunala jobb. Och inför valet, EU-valet här då, så var det brottsligheten, jobben och integrationen man pekade på som viktiga bitar att förbättra och jobba med. SSU heter ungdomsförbundet som man får gå med i som ung människa, och det är bara att gå in på hemsidan och ansöka om medlemskap och gå med, träffa, få kompisar, diskutera och prata om Sveriges framtid och gå på fester och lägergårdar och göra massor med kul. Partiet ligger till vänster och tillhör GAL, och det är ideologin är socialism. Och de har en hemsida när jag märkte. Jag lägger upp det också. Klickbar länk om ni har powerpointen. Socialdemokraterna.se. Miljöpartiet, vad har de för symbol? Ja, den dök upp lite för fort där. Och så här ser partiledarna ut nu för tiden. I augusti 2024. Och vad heter de? Ja, det är Daniel Heldén och Amanda Lind. Och Miljöpartiet är ju väldigt enkelt att förstå vad de pysslar med. Det är ju miljöfrågor som står allra högst på agendan. Och det betyder också faktiskt mer fritid. Och där ligger de ju nära både sossar och framförallt Vänsterpartiet då, som menar att man ska jobba mindre, färre timmar alltså i veckan till exempel. Bättre miljö för djur, växter och människor nu och kommande generationer är viktigt att ta hänsyn till. Och inför valet så var det klimatomställningen, tåg i Europa och Sverige ska liksom knytas samman och mer förnybar energi. Grön ungdom heter ungdomsförbundet och vänster GAL ligger man till, och ideologin är ekologism och möjligen då socialism. Centerpartiet, vad har de för symbol? Ja, en klöver. Som har lite mörka hjärtan i sig. Och där har vi den nya partiledaren från Östergötland. Men vad heter han? Ja, det är ju Murre, Muharrem Demirok. Relativt ny partiledare då. Liksom Miljöpartiet har nya språkrör. Hela Sverige ska leva, även landsbygden har varit deras paroll. För det här är det gamla bondeförbundet då. Som har varit böndernas särskilda parti historiskt i Sverige. Och man har velat sprida makten, regionalisera, att makten ska inte vara centralt knuten till Stockholm, utan landsbygden. Landsbygden ska ju också ha inflytande. Det ska finnas bensinmackar eller laddmöjligheter även i på landsbygden. Det ska finnas skolor på landsbygden. Det ska finnas service på landsbygden som bankkontor och post och allt det där. Det ska inte glesas ut då. I den här glesbygden där ingenting längre funkar. Man bara betalar skatt men får inget. Man får jättelångt till vårdcentral och tandläkare. Och det är jättesvårt att ha barn. För skolorna ligger långt bort och det är långa skolskjutsar. Lättare att starta och driva småföretag har varit en viktig del. Och de här vanliga gamla lantbruksföretagen, alltså bönderna, de är ju småföretagare. Så det ligger väl nära till hands att Centerpartiet har en politik för den typen av business. Miljöfrågor ligger nära till hands för Centerpartiet. Men där har ju också bönderna kanske något att säga till om. Lite gifter måste vi väl få ha om vi ska kunna driva ett rationellt jordbruk, tänker man. Så där är lite vårt kanske
inom Centerpartiet att enas fullt ut för miljön som Miljöpartiet kan göra. Frihet, jobb, klimatet var i fokus under valet till EU-parlamentet. SUF kan man gå med i, Centerns ungdomsförbund, och då blir det säkert en hel del dans på logen och möjligen också en hel del epadunk, höger gal, ekohumanism, egen ideologi. Det är ju då ett parti som är lite dubbeltydigt då. Ett parti tydligt till höger på ekonomiska skalan och men väldigt vänster på värderingsskalan. Så här är det med mittenpartierna. De blir lite svåra att enkelt skicka till vänster eller enkelt skicka till höger. För värderingsskalan och den ekonomiska skalan, där kan de skifta då. Liberalerna, vad har de för symbol? Ja, det är ju den här blå blobben som är ett L. Och där har vi partiledaren, vad heter han? Johan Persson. Här är det enskildes rättigheter och möjligheter. Liberalerna betyder, liber betyder frihet och frihet är viktigt. Valfrihet också. Inom vård och skola, friskolor kanske. Skola och utbildning har varit Liberalernas stora centrum. Är det det fortfarande? Det, ja, vi får se. Klimat och integration var viktiga frågor inför EU-valet. Större frihet, större personligt ansvar, men en hygglig gemensam trygghet. Det är också en sån sak som Liberalerna står för. LUF, Liberala ungdomsförbundet, kan man gå med i. Och jag tänker mycket konken ryggsäck och högergal och socialliberala är väl ideologin. Kristdemokraterna, vad har de för symbol? Ja, förr var det en vit sippa, men nu ser ni att det är en fyrkant som det står KD i. Och där har vi partiledaren, vad heter hon? Ebba Busch. Och för Kristdemokraterna har familjen varit i centrum. Om man vill driva en politik där familjen ska få mer och större möjlighet att bestämma och styra i sin vardag. Äldre har också varit viktigt. Vården och vårdnadsbidrag. Att man under en period när barnet är litet, att man skulle kunna få en ersättning istället för att få ha barnet hemma då. Istället för att lämna in på dagis. Kanske 3000 i månaden. Hela Sverige, brottsligheten, vården har varit rubriker inför EU-valet. HDU heter ungdomsförbundet. Och där dricker man nog mycket kaffe. Högertan och konservativa är ideologin. Kristdemokraterna bildades under 60-70-talet. Inledningsvis var de emot abort. Mot p-piller och sån här klassiska evangelikala, kanske man skulle säga idag, klassiskt traditionella gammaldags kristna värden som man kan se till exempel i Amerika, USA bland de evangelikala och i katolska kyrkan, men dock inte i svenska kyrkan idag, för den är ju ofta väldigt liberal och regnbågsbetonad. Moderaterna har ju en symbol som ser ut så här. Men vad heter partiledaren? Det är ju också vår statsminister just nu. Ulf Kristersson. Vad vill de? Sänkt skatt, liten offentlig sektor. Man ska kunna bli rik i Sverige. Privatisering är viktigt. Lägre nivåer för sjukersättning och arbetslösa. För man vill att de ska jobba istället och snabbare bli friska. Och då, om man sänker ersättningen så kanske det. De skärper sig så att säga då, och kommer ut i arbetslivet igen. Man vill inte att folk ska leva på bidrag och därför sänker man bidragen. För att driva ut dem i arbete och hälsa. Hoppas att det funkar. Man vill satsa på polis, domstol och försvar. Inför EU-valet så var det brottslighet, bidragsberoende och energikrisen som man ville prata om. MUF, Moderaternas ungdomsförbund. Där dricker man nog inte kaffe. Nej, där är det nog gärna champagne och andra drycker på häftiga fester. Men man kan ju gå med i ett parti inte bara för festerna utan också för ideologin
och för politiken. Absolut, det är väl självklart det viktigaste. Högertan och ideologin hamnar väl bland konservativa och liberala. Jag ska prata mer om ideologi sen, det kommer en särskild presentation om ideologierna då. Sverigedemokraterna har en symbol och det är någon slags blå sippa. Men... Och där har vi partiledaren som ju heter Jimmy Åkesson. Och jag tittade mycket på deras partiprogram och annat jag sett på internet och på deras hemsida. Och de har ord som nationell identitet, begränsad invandring, ett folkhem, ett folk, nationell gemenskap, sänkta skatter. Och inför valet, EU-valet, så är det trygghet, välfärd, billigt bränsle som är viktigt. Och det är ju billigt nu, eller hur? Bensin och diesel för förhållandevis verkligen billigast i Europa, vad jag har förstått i vissa undersökningar. Man kan gå med i ungdomsförbundet Ungsvenskarna. Och högertan, nationalism är väl möjligen då ideologin. Ja, men där gick vi igenom alla partier. Det blir en läxa på det. Och jag fortsätter lite till. Jag hoppas jag inte tröttar ut det nu, för det har gått 20 minuter. Galtanskalan är lite svår och komplex att förstå. Men var inte rädda. Jag ska försöka förklara så gott jag kan. Ja, oj, hoppsan. Här från 0 till 10 har vi ekonomisk då, vänster-högerskalan. Vänster då vill man ju fördela och ha ekonomisk jämlikhet. Och till höger så vill man ju tvärtom kanske öka de ekonomiska orättvisorna. För att egentligen är ju det mer rättvist att man får det man förtjänat. I någon mening. Och gal-tan är ju, gal står för grön, alternativ, liberal. Och ta en traditionell, auktoritär, nationalistisk. Och här är man mer nationalistisk och här är man mer liberal. Och nu kan vi placera in partierna här då. I det här diagrammet. Och då ser vi. Och då har vi de här fyrkanterna, de här rutorna. Och då hittar vi till exempel Vänsterpartiet här. Det är både vänster och gal. Medan då SD är ju väldigt mycket tan. Traditionell, auktoritär, nationell. De här orden gal och tan funkar hyggligt på svensk politik. Hyggligt. Inte fullt ut. En sån här internationellt sätt att tänka kring. När man vill driva partier då, så använder man de här orden. Då. Här har vi Centerpartiet som är lite lustig då. Det är både gal och höger. Ekonomiskt höger. Men gal, grön, alternativ, liberal till värderingarna. Sossarna är både vänster och gal. Liberalerna är som ett mittenparti då, lite splittrat, så det är både gal och höger. Men Moderaterna är både tan och höger, enkelt och bra. Och KD och verkligen mycket tan och höger nu för tiden. Ja, ni ser att det finns ju förflyttning här, så Centern har ju förflyttat sig ner på galsidan här. Liksom sossarna. Tydligare har gjort också delvis då. Ja, förlåt, jag höll på att glömma Miljöpartiet. Där var de, där dök de upp. De är också gal och vänster. Samarbeten i riksdagen ska försöka ta det ganska fort nu då. Just nu är det ju SD som stöttar regeringen. MKDL. SD är inte med i regeringen. Det betyder att SD inte har några minister. Platser, inga ministrar för SD. Jag ska visa på allt det där sen i nästa PowerPoint. Vad ministrar jobbar med och hur det funkar. Men har man ministrar i en regering, då är man med i regeringen. Har man inga ministrar, då är man inte med. Utan SD är ju med i det här tidavtalet, ett samarbetsavtal på några sidor som man kom överens om på slottet Tidö. Men samarbeten i riksdagen har sett olika ut. Och tittar vi tillbaka i tiden, 1900-talets början, så hade vi ett vänsterblock, ett liberalt block, en grupp partier där, som ni ser. Och så ett konservativt högerblock, ja, bara med Moderaterna före då. 76 så samarbetar de borgerliga, chop chop, och då har de här liberala försvunnit lite. Med tydligt block och så har det varit sen om vi tittar igenom. Men 2018 då dyker SD upp
inte som ett liberalt block utan som ett nationalistiskt litet block här då. Och då har vi plötsligt tre delar som inte riktigt kan samarbeta med varandra. Förrens vi hamnade i Tidöavtalet. Vi hade en period där det var lite oklart var Liberalerna och Centern, var de skulle lägga sig då. Men då blev det ju så med Tidöavtalet att Liberalerna följde med högerblocket och faktiskt Centern la sig till vänster. Det var lite oväntat. Men det var ju någonting där med förra Centerledaren. Hon gillade ju inte Jimmy Åkesson och tvärtom upplevde man att de var i Annie Lööf och Jimmy Åkesson var väldigt mycket i konflikt med varandra i debatter på tv. Vem styr Sverige? Ja, det är det här gänget. Jimmy Åkesson, Ulf Kristersson, Ebba Busch och Johan Persson. Valresultatet 2022 blir ganska jämnt och svårt att bygga en regering av. Så här ser det ut. Vänster, vänster. Lite grönt. Och så blått och SD. Och så alla mandaten här då. 24, 107 för sossarna. Väldigt många mandat som ni ser. Flest av alla. Men det största partiet fick inte bilda regering. Utan de här mindre partierna gick samman i en sån här samverkan. Då. Socialdemokraterna blev alltså störst men kan inte samla kompisar för att bli störst i riksdagen. För det kräver ju minst 175 mandat då. VSMP, det blev bara 149. Med C blev det 173. Så ser ni att det fattas två mandat. Valnatten var en rysare. Och så S då. Magdalena Andersson var ju statsminister. Hon fick lämna över regeringsmakten till de blå partierna. Hon skrek inte om någon stulet val eller sådär som Trump gjorde. Utan hon lämnade över makten som man brukar göra i demokratier. Och sa okej, ta över. Och Ulf Kristersson och de blå tar över. Efter valet 2022. Och så berättade jag lite här då att CUL var lite osäkra hur de skulle lägga sig. Men att det blev ju klart i Tidöavtalet. SD fick inte vara med i regeringen men de krävde ett noggrant utarbetat samhällsprogram, det så kallade Tidöavtalet då, för att inte bli överkörda. Och de har ett eget kontor i regeringskansliet som är ju nästan med, men de har inga ministerposter. Tidöavtalet alltså. Vilket parti tycker som du? Prova gärna valkompass.svt.se. Klickade fram, en del funkar inte. Men jag tror, jag testade SVTs valkompass här om dagen, den funkar fortfarande. Men de dör mellan valen de här då eftersom de blir långsamt inaktuella. Fundera lite på valkompassen som du testar. Är den bra eller dålig? Testa. Titta också gärna på filmer om demokrati och då tycker jag det här varit roligt faktiskt. Herr talman, de här dockorna då som talmannen plus partiledarna i riksdagen. Och så har vi en gammal grej här. Nyfiken på väljaren som finns på YouTube. Riktigt roligt. Som är satir på gamla partiledare framförallt. Men några är ju fortfarande med. Eller mindre. Då ska vi se. Där var det slut. Okej. Okay. Då vill jag bara ge som läxa. Plugga hårt på partiledare. Och allt det där jag visade. Det här är alltså läxan. Att kunna symbol, partinamn, partiledare och namn. Och berätta något om profilen. Men det räcker med kanske med det översta då. Klasslöst samhälle till exempel. Minst en grej det räcker. Man kommer ihåg att du ska kunna partierna från vänster till höger som har ställt upp det här nu då. För det är en liksom sammanvägd från vänster till höger resa där då. Som jag tycker funkar ganska bra. Läxan. Och så vill jag gärna att ni tittar på någon film. Herr talman, någon film. Nyfiken på väljaren. Och kanske gör ett test. Därmed är det slut.